du. Ja. Tommy Berggren. Mm. Nu ska vi prata om mest om året 1963, tänkte jag mig. Det är själva grundidén. 26 år är jag då. Om jag är 37. Du ska ju, i filmen är du, vad är du, 17 eller sånt där i Kvarterkorpen? 18, ja. 18. Ja, det är väl något sånt. Mm. Fan, det har du rätt i. När vi gjorde filmen så sa Bosse i Vision i svensk film att vad gör de på dagarna? Alltså de här, Hasse Ekman, de var alltid cocktailparty och sånt. Vad har de för arbete? Och så skulle vi då göra en film om arbetare. Han sa till mig när han kom med manuset, vi ska göra en film för tjocknackarna. Vilka är det? Så det är murarna. Det är de som gör gatorna. Vi ska göra en film för dem. Och då minns jag att när vi var klara med filmen, så i och med att du tog upp åldern på Anders, som han heter, så satt vi och tittade på filmen när den nästan var klippt. Och i och med att han hade fört det här resonemanget med Hasse Ekman och svensk film och Sickan Karlsson, att vad fan gör de och så? För det var ju bara kandidaten, och ska kandidaterna ha pengar, och ska kandidaterna gå på fest, och ja, så där kommer kandidat. Det var ju hela tiden så där, va. Så att han kritiserar ju i boken Vision i svensk film det här med att svensk film inte, och Ingmar gick då på vertikalen och istället för att behålla oss, att helt enkelt tala om våran verklighet. Då sen vi satt och tittade igenom korpen, så sa jag till Bosse, vad jobbar Anders med? Och då sa han, jävlar, det har jag glömt. Han har ju inget jobb, den jäveln. Så att om vi hade skickat iväg filmen då, så hade ju de, Hasse Ekman och killarna, man hade frågat tillbaka, vad gör han på dagarna? Nu satt han ju och skrev sin bok, men han hade inget jobb. Så vi ordnade en extra bild när filmen var klar, där jag går med en skottkärra, ja, i en verkstad. Ja, den är tagen efter filmen är klar och inplacerad för att han skulle få ett jobb. Ja, men den tror man inte på. Nej, det gör man inte. Nej, riktigt. Det gör man inte. Man tror inte på den. Det är ett alibi för, ja, att vad gör de på dagarna? Under inspelningen så var det ju så att, det där vet ni, det har berättats många, men det skulle vara Ulf Palme och Eva Dahlbäck. Mm. Och han hade sett Eva Dahlbäck i Bara en mor, så de skulle vara mina föräldrar. Men Eva ställde inte upp, och då ställde inte Palme upp, för de hade fått scenskräck bägge två. Var liksom, de la av med teater och film. Och då föreslog jag ju Keve, och då sa han att, så visade jag Keve på krogen då, vi satt på Hamburg Börs, att där är han som jag skulle kunna. Det går inte med en röd hår, han var ju röd hår. Han är för smal också, vi har blivit tjocka. Alltså tjock, ska vi göra en film för tjocknackarna så måste vi ha lite fläsk. Alltså i bild, va? Eva Dahlbäck och Palme. Men så kom ju Keve över, och så blev det som det blev, att Keve hade sett Barnvagnen och tyckte. Så då hade vi Keve. Och sen så föreslog jag Ingvar som, jaja, Hilvard, som var min kompis. De var ju från Göteborgs stadsteater bägge två. Jaja. Där jag var då. Och så blev det de två. Och sen började vi filma. Så vi börjar alltså filma korpen utan att ha någon mamma. Jaha. Ja. Så att Keve och jag gjorde scener där vi sa då när vi kom, att när kommer morsan? Ja, jag har ingen. Vi får köra så här som det är. Och så kom Emmy Storm in och satte sig. Hon var ju på Malmö stadsteater. Och så pratade vi med henne, Keve och jag, och satt i det lilla köket, när enrumman, och filmade ju där inne. Och så gick Emmy efter att vi hade suttit och pratat. Så vad tycker ni? Jättefint tycker vi. Ja, då tar vi Storm. Så tog vi henne, kom hon tillbaka nästa dag, och så började vi filma. Igår hörde jag Lärkan. Undrar hur kan se ut i bokskogen nu? Vet du vad jag skulle göra en sån här dag? Jag skulle vilja ta bussen ut i bokskogen alldeles ensam. Och så skulle jag lägga mig på en filt i gräset och sova mitt. Vilken lyx, sova mitt på dagen. Nu måste vara skönt att slippa ifrån röran ett tag. God dag! Vi börjar ju filmen med att inte ha någon huvudroll. Och säkert en ganska, jag vet inte hur det var med ekonomin, så att idag hade filmen inte blivit av.
Ni höll inte på så länge. Kevi hade 3 veckor på sig. Och sånt där. Vi höll på 29 dagar hela filmen, men Kevi hade några dagar mindre. Ja, just det. Och i och med att Kevi hade en period då, när Kevi söp så var det ju inte det att han raglade omkring och sånt, utan han var ju ännu mer skärpt på något sätt. Det var det att han behövde bara sin konsumtion, så han drack ju hela tiden. Och efteråt så säger han att han inte minns inspelning, men det är klart att han gör det. Så jag fick ju fungera som någon sorts terapeut där och försökte muntra upp honom. Så sa jag Bosse, ja du får göra honom på gott humör, ta någon jävla Lars Hansson-historia. Så jag berättade då, Kevi satt och var trött och så började Kevi och skratta och så kom vi igång och gjorde en scen. Så vi gick ju i de kostymerna som vi hade, som ju Bosse hade hittat då i något gammalt lager, gick vi ju i Malmö hela tiden. Vi gick hem och la oss, tog av de samma kostymer. Vi bytte väl underkläder och så, men vi gick som 2 lodisar i Malmö. Och så hade han en liten blå arbetsbag där han hade en lite brännvin eller vodka eller vad det var för någonting. Jag tänker på det köket och sängen och allt vad det är man ser i den lilla lägenheten. Är det, känner du igen det där? Ja. Dig själv alltså? Ja. Bottnar du i den alltså? Ja. Är du också den här killen som sitter och skriver? Är du sån där NKI-killar Hermods också? Ja, det är jag inte, men jag känner igen det. Men jag är uppfostrad i ett hem där, i en familj kan man säga, en släkt där pappa var ju i Spanien mot Frankrike. Mm. Och vi hade, geväret hade han i garderoben, så när jag snodde slipsar av honom så under slipsarna hängde det en bild på kompisarna från centralstationen i Göteborg när de stack till Spanien. Och där hade han kors över de som hade dött. Det hängde alltid där under hela min barndom. Jag tittade på den där jävla bilden och förstod inte riktigt vad det var, alltså när jag var 6-7 år, fascism. Jag förstod inte vad det var, men jag förstod att han var inriktad på att precis som i Korpen. Det är precis tvärtom, att där har vi en Kronblom som vi kallar Kevi för. Han ligger ju mest på soffan, han gör ju ingenting. Farsan jobbade ju stenhårt med sjöfolket och försökte. Han var ju sjöman från början själv. Så att han uppmanar ju mig hela tiden till att göra någonting för dem som har det så mycket sämre. Du måste göra någonting för dem, sa han. Du måste göra någonting för folk som inte har någonstans att bo eller jobb och så vidare. Du kan inte, men jag ska ju bli skådespelare, så han försökte ju placera in mig som flygmekaniker och allt möjligt. Men det gick ju inte. Och då tyckte han inte det. Och min kusin Jimmy, som jag ofta tänker på, som tyvärr tog livet av sig, också alkoholiserad tyvärr, gick ju in med Castro i Havana. Alltså väldigt många av min släkt åkte ju dit och gjorde någonting. Så jag är ju egentligen uppfödd. Det är därför jag försökte åka till Amerika och säga dumheter för att få bra betalt. Men jag mår illa. Jag var giftigt upp, det är jag. Nej. Det har varit ett namn som jag aldrig har hört för. En servant på regimentet. Jag hör och häpna. Han heter Struts. Struts. Det namn har jag aldrig hört med samma gång. Och det var en mycket bra kår. Och så har vi en kapten som heter Brink. Mm. Och befälet var bra överlag. Men Kevi och jag gick ju på Savoys grill i de här kläderna. Ibland fick vi byta, för Savoy var det stiligaste hotellet i Malmö. Vi gick ju på grillen där och åt varje dag. Ingvar var ju med när han var med nere också. Och då kommer jag ihåg att Kevi kanske har berättat det, men han åt lax med dillsuvad på tal. Han tyckte det var jättegott. Och i och med att han hade 26 dagar då, så mitt i någonstans efter 14 dagar så sa jag till Kevi, ska du inte ta något annat? Ja. Den här steken, jag åt en stek då. Nej, jag tar laxen. Ja, men varför? Så du måste ju smaka på något annat. Så han åt lax med dillsuvad potatis i 26 dagar.
varje dag. Och vi försökte, Ingmar och jag, och kocken försökte komma in med en liten tallrik. Nej, han skulle ha det så gott, sa han. Ja, men du kan inte äta det varje dag, sa vi. Ja, men det tyckte han då. Det kan han hade någonting med supandet att göra, va? Har du aldrig tänkt på hur en sån känslig människa som jag kan stå ut för den här omgivningen? Nej. Vad ser du omkring, Anders? Jag ska tala om hemligheten för dig. Jag har uppfunnit dykarklockan. Vad pratar du om? Skål för professor Picard. Pappa, pratar dykarklockan. Du om? Dykarklockan. Precis så är det. Det funkar. Det funkar. Och då? Jag sitter där inne. Fanns det ett manus, ett tydligt manus? Ja, visste du vad du skulle det göra? Är intressant. Alltså, vad han blev beskylld för i... När jag skulle göra Elvira Madigan så sa jag att jag vill ha ett manus på sig. Jag måste veta vad fan ska jag göra. Ja, men det är en greve som går över till kärleken och ger fan i armén. Det är en bra idé, sa han. Men du ska få manus. Han skojar, vi skojar ju. Han och jag, det är det jag saknar hos honom, att han är så jävla slagfärdig, och det är jag i någon mån också. Så att vi gick upp i Europafilmen och skulle han tala med Gustav Sjöstedt, så sa han, nu ska du få manus. Så gick han in i mitt rum, så hörde jag att han skrev på maskin, så ryckte han ur papper. Så kom han, här har du manus. Då står det, de plockar hallon, stod det mitt på sidan och punkt. Där har du ditt jävla manus, ska du vara med och göra filmen? Ja, men det räcker ju inte. Ja, kom så går vi och käkar. Men i Korpen, som är hans bästa film, ja, det är det. Så är det en pjäs från början. Mm. Det är en pjäs som heter En stol, madam. Det kostar 35 euro på galleriet, mamma. Stod där i kön så hittade jag 25 euro på marken. Minst det, så sprang jag före fram till logen. Hon gjorde det. Du blev alldeles konfys av alla paletterna och färgerna. Tysken, mamma. Minst honom? En stol. Mamma. Inte en stol, utan en stol, madame, sa han. Minns du det, mamma? Jag trodde han hade gett bort vår plats. Mamma. Tur att han inte kom på att kontrollera. Tänk. Tänk att sitta ner vid logen och 35 öre. 10 öre, mamma. 10, om du räknar 25-åringen som jag hittade. Bosse var ju inte en sån regissör som arbetade så mycket med... Det är klart att han är författare, att han var mån om vad de skulle säga, utan han tittar ju mycket på bilderna. Men det sägs ju rätt mycket saker i Korpen som är... Men hur är det som sägs? Är det skrivet? Eller vad improviserar ni? Nej, vi improviserar nästan ingenting. Alltså, fläsk som har sett Chardinier, du kan inte... Nej, det du kan går inte. Nej, eller konjaksmonologen med den med Napoleon på och allt det här. Det går inte att improvisera det. Det är för... Det är ju närmast genial dialog. Alltså. Sen improviserar vi säkert på sättet att göra det. När energin kom till och så. Va? Men Keve hade ju det jobbigt ibland därför att han var så trött. Men sen när han kom in, till exempel i konjaksmonologen, så är han ju, det är ju helt makalöst bra. Alltså. Väl på eftermiddagen, eller lunchtimmen, långsamt glider över i alla kart. Fördragna gardiner. Ja, man kan titta ut men inte in. Jag har trampat på en sån där matta någon gång. Yes, det är som att gå och barfota på en sandstrand. Vad tror du klockar i glasen då? Ja. Sån där smörja som jag förhåller mig till. Nix. Man skulle inte diska glasen innan idag. Nej. Hennessy. Marcel. Eller den där med kokalen. Gordon Bleu. Bleu Petit Caporal. Den där med Napoleon på etiketten. En kejserligt märke. Är det farligt det här, tror du, att få så här väldigt mycket fin kritik? Det känns lite kusligt. Det är faktiskt, den är lite för bra. Betyder det här? Den är lite för bra för filmen.
Du är blygsam nu då? Nej, det är inte. Det är alldeles enormt roligt att möta gensvar. Så det, men det blir svårare att göra den tredje. Jag hade tänkt uppskjuta framgången. Du får inte glömma att det är sossar som gör den filmen. Ja. Det är Bosse, jag, Kevin, Ingvar. Det är ett arbetargäng som gör filmen, så att säga. Så att för oss var det ju inga frågan om ska vi göra så, utan vi gick ju in i filmen. Kevin sa att om inte det här blir bra så tar jag livet om. Vi gick ju in i filmen med våra egna erfarenheter. Ja. Min pappa hade precis dött, alkoholist. Jag demonstrerade ju med pappa på axlarna för oss när jag var 1-2 år. Och sen gick jag med honom hand i hand bakom de där röda flaggorna. Han höll ju tal på cirkus mot Hilding Hagberg. Han var ju en strålande talare, va. Men han söp ju så in i helvete mycket, va. Så att han söp bort minnet. Och det var det värsta, det att han kom inte ihåg. Så att när han arbetade på Sjöförbundet så kunde han ju inte göra sitt jobb, för att han kom inte ihåg saker. Men betyder det också att när du spelade mot Keve, som ju hade en likadan roll, alltså, ja, att det bottnade på det sättet hos dig själv också? Absolut. Och det, jag har ju en scen med när jag säger att pappa, jag vill ha lite respekt för det. Och ja, då säger han ju, som är så genialt av Widerberg, så här, du ser ut som en fisk, Anders. Han sitter inne i dykarklockan. Han sjunker, ja. Och i parken där, då säger han, du ser ut som en fisk, Anders. Och då går jag ju på honom fysiskt, vilket jag gjorde. Och den scenen gjorde vi, sa Bosse, att så gick jag runt Folkets park och tänkte på farsan och allt som vi hade gått igenom tillsammans. Så kom jag tillbaka och så satt jag med Keve och så gjorde vi scenen. Och så började jag grina och slå honom och så vidare. Och ingen kamera på. Då sa jag, jag blir så jävla tagen. Så att jag glömde att sätta på kameran. Jag grät, jag har inte gråtit på 30 år. Alltså. Ja, men du är bara 31, du grät som baby. Så, nej, det gjorde jag inte, det är sådana föräldrar. Så, det är första gången jag gråter. Så att jag glömde kameran, vi får ta det igen. Så han bara, man kan inte ta detta igen, så okej, så man är ute klokt. Men vi tog det igen och det kom tillbaka. Ja, det. Smärtan kom tillbaka och det berodde ju helt och hållet, ska jag säga, på mitt förhållande till min egen far och mitt eget liv. Ja, det är ju en direkt en scen mellan mig och min egen pappa. Plus. Minns du att då du visste mer fotboll än andras farser? Minns du det? Att du förklarade för mig vad offside var? Det sjunker. Det sjunker. Det ser ut som en fisk. Nu är det 50 år sedan Korpen, du. 50 år alltså. Ingmar Bergman blev chef 63. Ja, det var. Dramaten. Det var. Och första öppningsprogrammet som jag gjorde var Who is Afraid of Virginia Woolf med Bibi och Rydeberg och Kavli och jag själv. Världspremiär tror jag det var, eller Europapremiär på stora scen. Och samma år hade jag gjort Korpen. Barnvagn hade premiär samma år också. Ja. Och det var den som gjorde att Ingmar blev arg. Han sa att du gick över till den nya vågen, så din jävla tycker jag är tråkig. Jag tycker inte du är tråkig, så man, jo, du tycker Widerberg är roligare, va? Ja. Så, ja, det är det jag menar. Du tycker jag är en jävla tråkig jävel, förstår du. Men det ska du fan med få äta upp och så vidare. Han gick på som fan. Sen såg han ju barnvagnen, så berättade Vilgot Sjöman för mig att han sa efteråt att fan, det är bra. Fan, det är bra den här. Alltså. Och när vi hade gjort Korpen blev han ju riktigt rädd. Ja, det är klart. Ja. Då sa han, vad fan är det här för någonting, hör du? Hur fan har ni gjort det här? Och innan han dog så ringde han mig och sa, vi skulle gjort allt tillsammans, Tommy. Varenda jävla film skulle vi gjort. Då sa jag, persona också, för det var ju två tjejer. Ja, ja. Det kunde gjort av två killar, så du. Nej, men nu tar du i, så. Nej, för fan, vi kunde gjort allting tillsammans. Din dumme fan, vi gick över till den där jävla skåningen.